Annie Lööf, igår var det en omtumlande dag. Du valdes med acklamation och du fick stafettpinnen av Maud Olofsson. Vad kände du när du stod på scenen och fick stafettpinnen? Ja, en fantastisk ödmjukhet. Man var alldeles knäsvag. Det var en enormt fin känsla att stå där. Stolt, och jag var fylld av både entusiasm och värme. Det var mycket kärlek i den lokalen då. Ja. Vad känns mest utmanande med det stora förtroende som partiet nu har visat dig? Ja, mest utmanande handlar nog om att försöka uppfylla alla de förväntningar som ställs. Och då vill jag sänka de förväntningarna, för att det är inte en one woman show detta, utan det handlar om att hela centerrörelsen runt om i landet måste stå på tå för att den här negativa opinionsutvecklingen ska vända. Det handlar om vad jag presterar, men det handlar också om vad alla medlemmar runt om i landet presterar. Din företrädare brukar prata om att maktskiftet var en sak, men värderingsskiftet någonting annat. Hur ser du på den frågan om värderingsskiftet i Sverige? Hela mitt installationstal idag handlade ju just om värderingar. För jag tror att det är viktigt att Centerpartiet nu verkligen diskuterar vilka värderingar är det som ska ligga till grund för vår politik. Hur ska vi fånga upp våra historiskt starka centervärderingar om frihet, trygghet och hållbarhet och klä dem i en modern kontext? Och just det handlar ju om ett värderingsskifte. Att se till att mer och mer centerpolitik faktiskt får genomslag i det svenska samhället. Ordet liberal används ju oftare när man pratar om Centerpartiet. Vad står ordet liberal för dig? Liberal handlar ju om att tro på människor. Tro på människans skaparkraft. Gilla småföretagande. Gilla att människor har drömmar som man vill förverkliga. Det handlar om egenmakt, decentralisering, frihet. Det finns ju fler partier som använder ordet liberal, till exempel Folkpartiet. Vad är skillnaden mellan liberalism i Folkpartiet och Centerpartiet? Ja, för mig handlar det om frihet och valfrihet, självbestämmande och egenmakt. Det är det jag lägger i ordet liberal. Vad Folkpartiet lägger i sin mun, det får de svara på. Mm. Moderaterna då gör ju anspråk på att vara ett mittenparti. Hur ska Centerpartiet förhålla sig till det, och vad skiljer Centern från Moderaterna? Jag gillar inte att ha höger-vänsterskala i svensk politik, för att jag tycker det är en ganska förlegad linje. Jag gillar att se en politik i en frihetlig, auktoritär skala eller en centralistisk, decentralistisk skala som man använde på 70-talet. Och Centerpartiet ska där vara ett tydligt, frihetligt och decentraliserat parti som bygger sin politik på värderingar. Att Moderaterna nu försöker komma lite närmare åt mitten, det är ju deras utmaning, men också möjlighet. Centerpartiet ska stå starka på den politiska kartan i att vara en stark frihetlig röst för alla människor oavsett var man bor i landet. I ditt tal så pratar du mycket om den enskilda människan, och på vilket sätt kommer de frågorna att märkas i valrörelsen 2014? Ja, det är ju människor som går och röstar. Människor röstar ibland efter plånbok, men också efter om man ska få bestämma mer själv eller inte. Och det handlar om att Centerpartiet konsekvent ska ställa sig på enskilda människors sida. När andra pratar myndigheter och vad myndigheter och politiken kan göra, då ska vi prata om vad människor kan göra för underverk tillsammans. På sin arbetsplats eller i sitt eget företag. Vi behöver bli duktigare på att lyfta fram individperspektivet i detta, så att människor känner igen sig i vår politik. Ja. Imorgon så kommer tre farbröder som ska bli dina nya kollegor i alliansen. Vad har du för förväntningar på dina blivande kollegor i alliansen? Att vi ska ha väldigt roligt tillsammans. Att vi också ska ha en hel del tuffa diskussioner. Men att vi, när vi går ut från en förhandling, så ska vi känna att här har alla varit med och bidragit. Alla kan känna att man har vunnit någon del. Det tror jag är jätteviktigt, att vi fortsätter den allianstraditionen så att alla partier i alliansen tjänar på samarbetet. Tack, Annie Lööf. Tack så jättemycket.